Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar. Fly Mikimura.se till Toronto och heja fram mig när jag vinner UFC-bältet. Vi ses där. Vi sitter här med Tor Troeng som är på väg till Brasilien. Hur står det till, Tor? Det är bra, tack. Det är bra. Jag är redo att åka nu. Du har ju haft din träningscamp, stor del av träningscampen här i San Diego på Alliance. Kan du berätta lite om din tid här? Jo, jag har haft halva campet här. Jag hade halva uppe i Umeå och sen så hade jag halva här då. Och när vi var här så fokuserade jag mycket på att implementera bitar av gameplanen i sparring och jobba på de bitarna vi ska göra i match helt enkelt. Så där var det väldigt mycket fokus på det och sen få konditionen precis som vilken match som helst och få upp det flåset som behövs. Du kommer ju möta Rafael Nadal på UFC Fight Night 28 i Brasilien, Belo Horizonte. Vad vet du om din motståndare? Rafael Nadal heter han. Han har, tror jag, 6 matcher i UFC tidigare. Duktig grappler. Gillar att svinga stående och är tuff stående. Han brukar vilja ha ganska mycket matcher stående även om han är ganska oteknisk men svingar mycket och går på mycket grejer. Väldigt mycket, gör väldigt mycket i matcherna och håller väldigt hög intensitet. Så det är det jag förväntar mig. Vad anser du vara hans främsta styrka som du bör akta dig för? Jag skulle säga att hans främsta styrka är hans intensitet och att han hela tiden skriver framåt och att han gör saker hela tiden. Han blir inte avvaktande så mycket utan han gör saker hela tiden. Sen har han ett bra markgame, det vet jag om, och då, det har vi jobbat med. Utan att avslöja för mycket av ditt gameplan, vad är det som ni har fokuserat på? Egentligen har vi fokuserat väldigt mycket på att studera hans, de olika sakerna han gör och sen var beredd på det. Och sen utifrån det har jag hittat mitt eget game och kör det jag är bra på. Det som händer i matchen, det händer. Vi får se det igen. Det kan bli stående, det kan bli marken. Jag känner mig redo att ta matchen egentligen vart som helst kommer. Du nämnde ju att han är duktig på marken. Av det som du har sett, hur bra anser du att han är på marken? Är han toppklass eller är han bara en medelklass brasse på marken? Ja, han är duktig grappler. Ja, det är alltid svårt. Ja, MMA är skillnad. Det är stor skillnad när man kommer till MMA. Han är duktig grappler, det är det jag vet. Sen hur bra han är i MMA, han har inte riktigt blivit testad tycker jag emot duktiga grappler. Så det är svårt att säga. Det är väldigt många som underskattar din grappling och ser egentligen bara din brottning. Skulle du kunna tänka dig ta ner honom och prova att vara över eller skulle du vilja helst ha det stående? Absolut, jag kommer inte ha problem att ta ner honom. Och jag har inga problem att ta matchen enbart när den kommer. Det känns egentligen vilket som. Det gäller att hitta vägar till att vinna. Och vi har jobbat på lite små detaljer och sånt som vi ska göra. Och det får vi se helt enkelt på matchen. Du har ju tagit med dig en annan norrlänning hit till San Diego. Andreas Ståhl. Hur har ni jobbat tillsammans? Och hur tycker du att han har utvecklats under den här resan i San Diego? Jag tycker man ser på resor alltid när svenskar kommer från första gången hit och tränar att vi står oss väldigt bra. Så svenska MMA står sig väldigt bra och hans brottning håller väldigt hög nivå här även fast det är många duktiga brottare och man ser att man hänger med i tempot som behövs. Så det är mycket det handlar om, att känna att man hänger med i tempot med de här som är på högsta nivån och att känna att man har samma det som behövs för att vara här. Så att jag tror att det var väldigt utvecklande och har lärt sig mycket av det. Nu är det bara mindre än en vecka kvar tills match och en av de jobbigaste stunderna eller jobbigaste momenten är ju viktminskningen. Hur står det till med din vikt? Ja, vikten är okej. Det var rätt höga tag men nu börjar närma sig neråt nu så att jag är inte så stressad över det. Jag har väl en 16-17 pounds kanske kvar att ta någonstans där så det känns helt okej. Det är inom kontroll. Skälet till att det var utanför din kontroll, är det på grund av att du var i USA och att maten här inte är lika nyttigt och det är svårare att få nyttig mat i USA än vad det är i Sverige? Ja, nej, egentligen så. Jag var tyngre när jag var i Sverige. Jag började gå ner lite grann innan jag kom hit för att jag jobbar ju mat en del och lagt på mig en del och medvetet egentligen. Men sen är det ju fin mat här. Man vill ju passa på att njuta lite av amerikanska pancakes och sådär, så att jag lät väl ligga lite högre än planerat ett tag, men det var inga problem. Det var egentligen bara att jag fick ta ner den mot slutet.
Förutom Andreas, vilka fler är det som kommer följa med dig ner till Brasilien eller joina dig? För jag förmodar att de kommer väl åka från Sverige då. Ja, Peter och Kristoffer Kronvall, Kronken som han kallas, kommer åka ner och coacha mig idag. Sen kommer Erik Delfero här från Alliance kommer åka ner också. Så det är vi tre, eller vi fyra. Drömscenario är väl liksom, det är väl avslut tidigt eller något sånt där. Jag vet inte, det egentligen spelar ingen större roll. Jag gillar tuffa matcher, jag gillar om man liksom verkligen får gå in och kötta och göra en tuff och hård match och förhoppningsvis visa upp mig lite grann och visa vad jag går för. Det är det jag vill göra. Och sen vad som händer, det händer. Det är alltid svårt. Match är match. Och om det blir avslut eller om det går tiden ut. Och det är som det är. Men skulle det inte vara ett perfekt scenario att avsluta honom med en snygg submission och få submission of the night bonus i Brasilien mot en brasse svartbältare? Varför inte? Jag ska inte tacka nej till det i alla fall. Tack så hemskt mycket Tor och all lycka i världen när du möter Rafael Nadal onsdag den 4 september. Tack så mycket.